Okej! Okay. Nu ska jag köra höger här. Ja, rakt på. Vi ska köpa en bil idag. Ja, vi har råkat hitta en bil. Vi vet inte vad vi ska köpa, men... Nej, vi har hittat en annons. Ja, hittat en annons. Jävligt billig. Lite sketchy dock att den inte blir såld, för den har varit ute i 2 dagar nu. Ja. Och han, är inte såld. Han säger att han har en annan som ska komma och kolla i våren idag, men så säger jag alla hela tiden. Men i alla fall, det är en V70, 30 000 mil, T5, V71, den är obässad. Inget speciellt, men det är bara det att det enda problemet är att den är obässad. Det är så små grejer som man kan fixa över en dag liksom. Mm. Så vi tänkte att amen, då gör vi det. Så målet med den här videon är väl att vi ska försöka tjäna pengar på den här bilen på en vecka. Och så får vi se hur mycket det blir. Exakt. För grejen att det vi ville göra egentligen var att flippa den här bara över 2 dagar. Men vi kom på att vi måste vänta på papper och du vet, man vet inte hur lång tid sådana här grejer tar. Det är det som är det jobbiga med att Transportstyrelsen bromsar upp en. Ja, exakt. För annars så skulle vi gjort det här bara på typ 2 dagar. Bara köpt den, fixat, sålt. Men nu så är det lite, ja. Det blir lite strul. Det är som det. Men så vi säger en vecka. Vi får en veckas tid. Idag är det alltså. Vi tar och tittar. Vad är det för dag? Today is måndag. Så vi har till måndag på oss att sälja den här bilen och göra vinst på den. Så, vi ska se hur mycket pengar vi kan tjäna på en vecka på den här bilen. Det är ju inte något optimalt. Utan det, ja, exakt. En sån där. Fast den är rätt, våran är rätt färg. Mm. Den är svart. Det är ju som sagt, det är ingen dyr bil och det är inga jättestora pengar vi snackar om. Men med lite tur så kan vi få 10 000 vinst ungefär, har vi räknat på. Så förhoppningsvis så får vi det. Men som sagt, vi får se. Vi ska i alla fall dra och kolla på bilen nu, se om det är någonting att ha. Om det är någonting att ha så plockar vi den och så får vi se helt enkelt om det går att göra någonting med den. Bilen ligger ute för 4,9. Mm. Nu på blocket. Bilen har legat ute för 2 tidigare på tiden också. Det är det som är lite sketch också. Då var den också samma skick som den nu. Det är det som är grejen. Och felen då, det är att rutan är nere så här. Så, det är tejpat här. Rutan är också sprucken här. Ja, det är laminerad ruta. Ja, nej, men det är de två. Den saknar nästan, det är någon list. Men vi får se helt enkelt. Det vi gör är att vi sticker och kollar på den och sen får vi helt enkelt se vad vi gör. Ja. De här bilarna, de ligger på, vi kollar, den absolut billigaste låg på 15. Ja, T5. Och det var en sån här raggar T5. Som är stylad och sådär, sänkt. Ja. Och de är oftast värda mindre. Så vi hoppas ju att den här i originalskick, svart T5, ska kunna gå för 15 och bli såld fort. Ja. Klart vi köpte bil även. Yes. Här står den. Lite små pill på den. Vi ser till exempel att det saknas en list här. Vi ser till exempel att glaset här har spruckit. För att det är laminerat. Och vi öppnade dörrsägarna där nere under var det helt kaos. Nej, vi tänkte att vi bara skulle köra upp den här jäveln. Och så får den bara vara. Och sen får den vara så liksom. Men det går inte. Nej, han hade ju tejpat här. Det var ju asfult liksom. Så nu så vill vi antingen ha en ruta eller en dörr. Ja, egentligen. Ja, det är väl egentligen det jobbigaste. Ena lampan framfunkar, det är xenon. Så att vi måste kolla varför den andra är släckt. Ja, om det är lampa eller ballast eller vad det nu är. Ja, något sånt. En bak i paj. En bak, men det är bara lampor. Så att det här bak till lampor, det är no problem. No problem. Allt annat funkar det. Det var ju bromsljus och backljus och allt sånt där funkar det. Så det är bara den här vanliga lampan som är paj. Yes. Och det ska inte vara några problem. Nej. Och om man kollar då, ni som vill se kanske lite hur fan bilen ser ut. Inuti så har vi då beige interiör. Inte den mest attraktiva. Men den duger. T5 då såklart. Den och går riktigt fint. Den går fint. Både motor och låda går hur fint som helst. Ja. Den är pigg. Den är riktigt pigg faktiskt. 250 hästar ändå så att det rör på sig. Ja. Stereo och sånt där funkar. Precis, men den ska vi släcka. Och vi fick med en lambda-sond som han sa det visade fel kod på. Men vi ska läsa koder och sånt där och så får vi kolla den också. Men den har gått 32 000 mil. Lite så här halvlagom för en sån här. Jag tycker att den klarar sig ganska bra. Ja, alltså, jag tycker att den här hur många mil den har. Och den här, för att vara 32 000 så är det ju helt okej. Ja, allting inuti är ganska helt och fint. Så att, ska du börja med en rekon? Ja. Men vi tänkte väl egentligen börja, vi tänkte egentligen felsöka lamporna fram först och främst. Ja. För det är ju det som är lite fult det med beige. Nöten. Ja, beige, det är inte snyggt. Nej. Men så kan det bli. Ja, så vad säger du? Let's ska go. Ska vi börja Kring med biten. Vi måste få tag på en ny dörr. Måste vi få tag på.
Men vi måste börja med att felsöka lamporna fram, ja, så att vi vet vad vi behöver byta ut för just något. Just det. För de dörren behöver man inte i besiktningen. Nej. Men lamporna kommer behövas. Vi har bokat besiktning till imorgon, så att det är fan dags att fixa. Imorgon klockan två besiktning. Så att, och nu är klockan 9. Yes, så att vi måste lösa lampan. Vi har liksom ändå tagit, ja, vi har ju ändå ställt in oss på att vi ska besikta den imorgon. Vi ska flippa den här jäveln på 2 dagar, tänkte vi göra. Alltså försöka så fort som möjligt, under en vecka i alla fall. Ska vi försöka flippa den på. Så vi måste få den besiktad. What's the code? Läs den där. Han har kraschat. Han kraschat? Yes. Men det är ju schysst. Store codes. Heater control, but down low. Bank sensor 2. Okej. Okay. Heater control circuit bank 1 sensor 1. Men det måste varit på grund av den jävla... Ja, sensor 2. Sensor 1. Det måste varit på grund av säkringen. Han åkte utan den jävla säkringen. Ja. Båda måste ju dö då. Ja, nu är den också. Ja, precis. Ja. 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 Om vi tar bort det. Det borde typ funka att bara ta bort det. Radera det. Och sen starta bilen och så ser vi om motorlampan är kvar. Så där. Motorlampan borta, men den kan komma tillbaka. Så man ska inte vara för glad. Men jag är osäker på om den kommer det. För den går så jäkla bra. Ja, det fint. Det var ju en, vi öppnade huven direkt när jag fick den. För att kolla säkringen, för det var en säkring innan någonting som hade gått här i lamporna. Då fattades säkring. Och då kollade vi lite. Och då fattades det säkring. Den där fattades. Mm. Och då kollade vi lite så här. Vad är det? Då står det så här. Oxygen sensor. Ja. Och det är ju landasonden. Ja. Och då satte vi den. Och nu har vi stängt koderna. Och motorlampan lyser inte längre. Ja, men sen får man ju, får ju köra en sväng också. Ja, exakt. Man får köra en sväng. Så att ja, vi ska väl fixa här ändå. Så att vi inte stänga. Ja. Skita samma. Då kanske vi har löst ett problem tills vidare. Nu är det bara de här lamporna då, som är det problema. Eller? Le problema. Precis, frans. Okej, okay, så vi börjar med att bara flytta över lampan. Ta ut den här jäveln. Och sen bara flytta över lampan. Och så testar vi, för allting funkar på den sidan. Flyttar jag bara över del efter del till den sidan och kolla vart det fallerar. Exakt. Enkel felsökning. Driv igång tändning. Kasta give igången. Give us tändning. Kasta igången. Yes. Oh. Det håller i den här sant. Ja. Yeah. Lampan funkar. Den funkar. Ballast. 100%. Men vi byter den här då. Kasta på den här. Det provar jag också. Det är avstängt, va? Ja. Ingen som sitter där inne och kan vrida och det är ju jävligt hög spänning i de här. Jag vet inte hur hög spänning det är, men det är typ flera tusen. Det är väl flera tusen, ja. Miljoner till och med. Det ska stå någonstans på en varnings, brukar det stå så. Ja. Men 25 000 volt. 25 000 volt. Det är en del. Det är ungefär lika mycket som man har en taser. Ja. Det är något sånt där, 25 000 till 50 000 volt. Typ. Ungefär, det är lika mycket volt som man har i såna här kraftledningar som går. Dock så är det inte livsfarligt att ta på det, men det gör jävligt ont. Det är livsfarligt. Ja, men jag tror det är för lite ampere för att det ska vara livsfarligt. Men det gör jävligt ont. Gör det. Det är typ som om någon har tagit i en dålig tändkabel samtidigt som man... Hur många tusen volt är det idag? En tändkabel är typ 5000 volt tror jag. Ja. Så det här måste vara en med ett. Ja. Prova nu då. Test it. Test it då. Då borde det vara ballasta. Då är det le ballasto. Den sitter väl typ så här på undersidan av strålkastaren. Vart är det? Den sitter nog i strålkastaren, Stoffa. Eller nej, inte den här ballasten då? Nej. Vad är det här då? Det där går från ballasten, borde den göra. Det här går från ballasten. Det där är bara lampollan. Det ska finnas en ballast. Jävligt i lampollan. Den sitter under. Ja, den sitter under kastaren. Ja. Så vi tar ut kastaren. Vi tar ut kastaren. Och för att ta ut kastaren måste vi ta av stöten. Nej. Jo. Nej. Det är svårt. Han tar av stöten. Ja. Men jag tror att man behöver inte ta av hela stöten. Man behöver nog bara ta av typ skit. Så att du får ut den liksom. För att den går ju bara in här. All right.
Ja, men vad fan, då är vi bara sätta igång. Ja, let's go. Yeah. Okej, så nu har vi fått ut hela lyktan. Och vi ska ta ut ballasten, den här. Och försöka hitta en ny sån. Exakt. Vem som har en sån, det vet vi inte riktigt. Och det problemet tar vi när... när vi har fått loss den här. När vi får loss den här och vi vet exakt vad det är för ballast. Man kan kolla lite nummer, hitta rätt. Kolla lite bildelsbasen. Ja. Och eventuellt att beställa. Vi har ju en vecka på oss ändå. Ja. Så att det borde inte vara några problems. Nej. Titta. Ja, den här killen har ärjat lite. Oj. Skulle jag vilja säga. Jag tror den har varit vattenfylld. Den här ballasten. Känns som att det här... det känns som att den här är... det känns som att det här är felet. Det känns som att vi har felet här. Men vill du veta en anledning till att det här har hänt från första början? Så satt inget lock på den här. Nej. När vi... kabraget ser schysst ut. Men den där är ju definitivt... och även om det inte är problemet så kommer det där bli problemet om typ en vecka. I så fall. Ja. Så här ser då ballasten ut. Och den ser ju katastrofal ut. Ja. Om man kollar in här, den är ju helt åt... ja, den har gjort sitt. Den har gjort sitt. Och vi tänker inte försöka återuppliva den här. Nej. Det är liksom... så vi jagar en ballast helt enkelt. Jag la upp en snap här på story. Söker en ballast i V71. Yeah boy. Då hoppas jag på att det är det som är problemet. Det är ballasten. Men det ser ju verkligen ja. Väldigt mycket ut så. Ja. Och sen smackar ihop allting. Så, alltså, vi har ju lite tid på oss ändå. Vi har ju varit jävligt snabba här nu. Ja. Men det hade varit skönt att få det så fort som möjligt. Ja. Men vi får se helt enkelt. Vi sätter väl igång med annat så länge. Eller? Ja. Ja. Sätter vi igång med annat. Absolut. Ja. Det gör vi. Grymt. Och kommer ni ihåg att baklyset här inte funkade? Det var bara en säkring som var smälld därifrån. Felix var på att fixa med räckhållsbelysningen. Förr så lyste ingen av dem här. Men nu har Felix här hittat en schysst LED. Eller? Inte än. Inte än? Någonting är på G i alla fall. Jag hade sönder den. Ah, sönder den. Men i alla fall, visst är det bara krav på en? Ja. Jag tror att det är bara krav på en. Så det där... Exakt, det har varit jävligt smuts att få LED här. Men det vi klarar oss med det där än så länge. Så att det som är fixat nu, det är... den lampan är fixad, den lampan var urkopplad. Vi har fixat, vi håller på med dörren. Vi har tagit reda på vad felet är med ballasten. Och vi har släckt motorlampan. Vi måste koppla ihop allt det där igen. Vad mer? Det är väl det. Det ska vara det. Och så det som är kvar, det är alltså bara fixa den här ballasten så att den allting lirar med den lyktan. Sätta tillbaka regnskyddsbelysningen på med stöten. Fixa det här. Det här är ju inte krav inför besiktningen, men det hade varit nice att fixa det för att det är jävligt onajs att köra med en öppen ruta så här. Och det kommer vi bara fixa innan vi säljer den, för så här är den inte värd några pengar. Men vi är på god väg. Och det har inte ens gått 2 timmar liksom. Nej. Det är helt sjukt vad snabbt det här har gått. Jag är fan imponerad. Jag är jävligt imponerad, det här ska bli kul. Det här blir bra som fan. Ja. Jag tror fan att deadline på en vecka, den är lång. Lätt. Den är lång. Vi tar det här på några dagar bara. Ja. Bäst som finns, Car Space, Choco Dream. Aj, just det. Obligatorisk. Vad tror du då? Den är bra. Jag tror på V70. Jag tror på V70. Den kommer springa igenom. Ja. Fan, vi körde hela kvällen igår. Ja. Alltså. Allt är ju löst. Ja. Men annars ser det bra ut hittills. Det känns lovande. Som fan. Det är lovande. Tja. Det vart som vi hoppades på. Besiktad 14 månader. Det här sprickan som är där, den blir ju en bra att veta till nästa år. Så man måste åtgärda den här till nästa besiktning. Men den går ju 14 månader. Precis, vi slipper ju det. Vi slipper ju åtgärda den här. Precis. Och nu är det bara vänta på papperna, rekonda bilen och sen så ska vi sälja den. Exakt, papperna borde komma typ imorgon eller övermorgon. Vi har inte ägt bilen 24 timmar än. Nej, och nu är den besiktad helt laglig. Det är helt sjukt. Fyra papp.
4000, en T5. En T5, det är jävligt schysst. Ja, men fan vad, vi fick ändå köra på ganska hårt igår. Ja, vi köttade på i natt. I natt så, det, vi var ju klara typ 2 på natten. Ja. All right, vad, titta in i brevlådan. 48 timmar senare, eller vad är det? Det är inte ens 48 timmar. Nej. Det är under 48 timmar har de lagt ner den här jäveln i brevlådan, ägarbevisen till Volvo. Exakt. Och nu får vi också veta alla skulder som han har på bilen som hänger med. Ja. Det är spännande. Papper finns. Papper finns. Bilen, vilket betyder att vi nu, inte ens 48 timmar senare, kan lägga ut en annons på bilen. Så det är det vi ska göra precis nu. Ska vi åka och tvätta biljäveln, lägga upp en annons så fort som möjligt och förhoppningsvis få den såld ikväll. Mm. Förhoppningsvis. För då har vi sålt, då har vi köpt och flippat bilen på 48 timmar. Och då har vi ändå behövt vänta på Transportstyrelsen. Ja. Jävlar. Det var alltså det sjukaste. Så nu är det fan stress. Nu är det stress. Nu är det stress. Vi ska svänga på Biltema också. Ja. Tjacka lite grejer. Sen så ska vi dra och tvätta utvändigt, fota annons. Och vi lägger ut den för samma pris som den billigaste i Sverige, ja, så vi får den såld på en gång. Ja, vi vill ha den såld direkt. Ja. Och våran är mycket schysstare än den billigaste. Väldigt mycket schysstare. Så jag tror att det borde gå fort. Ja. Ja, men vi sticker fort som fan. Ja. Ja. Yeah. Ja, jag tänkte väl ställa ur den här bilen lite snabbt då. Köra en invändig rekond. Vi har då grus i bakluckan i sinne. Det finns rikligt med grus här. Smutsiga mattor. En liten dammsugning. Ja, men avtvättning, för jag tror inte den här har fått den. Som på ett tag. Det är diverse damm och andra gosigheter här inne i mittpanelen. De ska bort. Och ja, vi får väl se helt enkelt hur det blir efter. Det kommer inte bli som i andra V70 att vi lirar ur stolarna den här gången. Utan det blir bara lite snabb för att höja helhetsintrycket liksom. Jag tänker väl typ att jag sätter igång bara en sån här grej och att det ser fruktansvärt mycket fräschare ut i såna här bilar. Det här, dammsugning och en enkel avtorkning, alltså höjer värdet på en bil avsevärt. Så mycket att det är verkligen värt att göra innan man säljer en bil. Yes, då börjar det dra ihop sig med tvätten här. Och det var så jäkla bra. De här fälgarna blev så jäkla fräscha. Alltså, fan, det här var över förväntan. Hur bra den ser ut faktiskt när den är tvättad. Alltså vilken bra glans vi lyckades få till ändå. Ja, alltså ja. Den här, alltså 15. Det känns nästan tråkigt att lägga ut den för 15. 15 papper är kap. Ja, det är faktiskt ett jäkla kap. Så om inte du lyckas få tag på den här bilen. Vilket han? Ja. Alltså jag tycker det är tråkigt att lägga ut den för 15. Ja. Speciellt när den är så mycket fräschare än alla andra. Ja, men jag tror att lägga ut den för 15 så blir den såld ikväll. Ja, men då ska vi fan ha full pris. Ja, det ska. Inga jävla snack på priset här nu. Vi vet om att vi har den billigaste i bra skick. Jag stod på en annons, för jag hittade en V70 i, visar den. Ja, en V70 i Västerås för den 18. Grå. Inga tonade rutor. Annars ganska lik. Ganska lik. Spricka. Den beige ratten i och för sig. Jag kan tänka mig att den här ratten ser för jävligt ut. Ja, det gör den. Den är typ svart. Ja, den ser för jävligt ut. Men den låg ut för 18,5. Så vi kastar ut den för 15 och så hoppas vi på att vi får full pris. För då är vi absolut billigast. Vi är absolut billigast med den här bilen. Ja. Alltså överlägset billigast. Och då har vi ändå gjort 11 000 vinst om vi får en såld för 15. Jag förväntar mig att vi ska få full pris på den. Ja, jag med. För att, ja. Så jag skriver, nybesiktade föregår, besiktade 14 månader framåt, mest eftertraktade färgen och mest eftertraktade motorn. Perfekt familjebil med bra klöst, 250 hästar, dragkrok och fint motor i låda utan missljud. Bilen är fullsövare på verkstad, spricka i vindrutan, ringer endast, inte sms. Då tror jag att bilen kommer bli såld. Hur mycket är det? 14 000. 14 000. Vi fick den såld nyss och vi fick den inte för full pris. Jag tror att vi hade lätt kunnat få 15 000 för det här om vi hade haft lite mer tid på oss och om vi hade lagt ut den för typ 18. Ja. Och gett folk alltså möjlighet att pruta ner till 15. Ja. Men nu ville jag att det skulle gå fort, för vi ville att det skulle locka så mycket folk, för att det är en bra deal. Alltså det var en bra bil. Det
Det var en bra bil. Och vi alltså, la oss billigast papp, alltså. Ja, 14 papp för den bilen är ett jävligt bra pris. Ja, det tycker jag också. Jag tycker det är jävligt rimligt. Och som sagt, hade vi inte haft den här deadline med att det skulle gå så fort, då hade vi garanterat kunnat klämma lite mer i den här bilen. Ja. För den var schysst liksom. Men vi klarade i alla fall. Vi sålde den nu första dagen egentligen till försäljning. Vilket gör att det totalt tog 3 dagar. Ja. Vi köpte den. 24 timmar senare så besiktade vi den. Ja. 48 timmar senare så hade vi papper. Ja. Och då la vi ut det på annons. Och inom ett dygn till så var den såld. Ja. Så på 3 dagar så gick vi ändå 10 000 plus. Men vi kan räkna då. Vi kanske kan räkna utgifter på ungefär 1000 spänn. Ja. Så vi säger att vi gick plus 9000 ja. Egentligen då. Men... Så egentligen då, om man ska vara liksom lite petnoga och tänka att vi la ut ändå några pengar för den här. Ja. Så är det ändå 9000 plus. Men det är nog ganska bra på 3 dagar. Ja, men det är bra. Helt klart bra. Och hade vi fått den liksom för 10, då hade vi liksom ändå haft den här. Då hade vi haft exakt 10000 i ja. Vinst. Ja. Men om man jämför med vad vi köpte och sålde för så är det 10000 plus på 3 dagar. Mm. Och det är ändå bra. Alltså grejen att sådana här deals, de kommer inte heller varje dag. Nej. Alltså... Och vi har haft ganska mycket tur med bilen också ja. För att det var ju inga allvarliga fel. Motorlampan, det var bara en säkring ja. Bara det är ju en sån här sjuk grej ja. Det var ju då att ägaren han trodde att det var Lambda-sensorn ja. Och det var ju det som den gav koder på ja. Men det var också så att satt ingen säkring till Lambda-sensorn. Så att man kan ju börja rätt ända liksom ja. Men det löste sig jävligt smidigt. Och mycket bara flöt på ja. Och som sagt, såna här deals kommer inte varje dag. Utan vi såg den här och så tänkte vi att den här kan vi i alla fall gå vinst på. Så ja. Vi försöker göra det och så ser vi hur mycket man kan göra. Så till alla där ute som vill göra sån här grej. För att alltså, det finns säkert driftiga boys där ute ja. som vill tjäna en extra hacka. Och det går om man lägger ner tiden och verkligen hittar rätt exemplar att ja. Satsa på. Pengarna gör du inte när du säljer bilen. Pengarna gör du när du köper bilen. Exakt. Du kan inte sälja, alltså du kan inte räkna med att köpa en bil för normalt pris eller för överpris. För att ingen exakt. Köper någonting för överpris. Det handlar om att hitta bra deals från början. För pengarna tjänas när du köper bilen. Så om du hittar en bil som är billig, alltså jättebillig från början, ja. Det är då du kan göra pengar. Och det ska inte vara så här billig för att vara en sån. Det ska vara billig precis. Så du kan säga nej. Det var ju så att vi kollade ju och de absolut billigaste låg för runt 18 000. Ja. Och den här kom ut för 4 och vi ja. Tänkte att felen är ändå rimliga att laga på en kort tid. Ja. Så vi lyckades liksom göra det och vi klarade det. Men det var ett kul test i alla fall för att se om vi kunde göra det. Vi kunde göra det. Vi kommer säkert göra såna här grejer fler gånger. Ja. För att det tyckte var ganska kul. Det var svinkul. Och liksom stressa ihop det nästan. Det. Ja, sen känner man en liten slant på det. Så vad fan, varför inte liksom. Så tycker ni att det var en kul video, vill ni se oss göra en till sån här, så kommentera gärna så försöker vi att leta upp en till bil. Ja. Som sagt, de växer inte på träd såna här deals. Så det kanske tar lite tid när man hittar den. Och det kan ju vara allt från båtar till motorcyklar till mopeder till bilar och allt möjligt. Precis. Vill ni se mer sånt här, kommentera det. Men det här är i alla fall 100% success. Ja. Och det var allt för nu. Ja. Mm? Tack för att ni har kollat. Tja.